There's a piece of me that you want. Hej allihopa, jag heter Peter Dolving. Välkomna till Peace of Mind. Vi ska försöka oss på att göra några avsnitt på svenska omkring cannabis och berätta lite grann mer om de vanföreställningar och de irrföreställningar och de hittar på och de rädslor och de invändningar som finns emot vad som man kallar det för ett avkriminaliserande och förhoppningsvis ett legaliserande av cannabis i Sverige. Nummer ett. Man blir dum i huvudet av cannabis. Nej, det blir man inte. Forskare på Stanfords universitet har kollat på det här ganska ordentligt. Och det man har konstaterat är att du kan få en nedsättning, en kognitiv nedsättning på upp till 4 IQ-punkter. Men det här är en övergående, en tillfällig nedsättning och någonting som kommer tillbaka när det så kallade ruset släpper. Vad gäller medicinsk cannabis så då håller man ofta så pass låga nivåer så att du får inget påtagligt rus, utan det är någonting som du känner snarare mer fysiskt och psykiskt som en lättnad. Och nej, du blir inte dum av det hela. Det kan du vara lugn med. Cannabis orsakar psykoser? Nej, det är inte heller sant. Cannabis orsakar inte psykoser. Däremot så har Amir Englund på King's College i London visat väldigt, väldigt klart i sin forskning att vid höga doser av THC så uppstår någonting som kallas för psykosliknande symptom. Då får vi fråga oss själv, vanligt språk, vad är psykosliknande symptom? Jo, i vanligt folkmun så är det faktiskt det som kallades för att bli stenad eller uppleva sig själv att man blir hög. Det vill säga eufori, dysfori, dissociation, man kan känna sig lite letargisk, lite, så här, lite mjuk i kroppen, man kan få paranoida känslor. Så vad som händer av cannabis är att du får alltså förnimmelse och känsloförstärkningar. Men även här, det här är alltså övergående symptom, det är inte psykos. Nu är cannabis så fint konstruerat av naturen att det är inte bara så att det tillverkar THC, utan det tillverkar även CBD. Och CBD, det är så fint att det mildrar de här så kallade psykosliknande symptomen. Så att om du till exempel har en vän eller om du har konsumerat cannabis och känner dig orolig eller upplever att du blir paranoid, så kan du konsumera CBD. Och då kommer det sänka dina oroskänslor och du slipper de problemen. En av de som har skrivit med har skrivit följande påstående, får vi säga. Man kan bli hög så länge man har cannabis i kroppen. Nej, så är det inte. Det är en väldigt enkel kurva. Den går upp och sen så går den ner. Påverkan av cannabis, de olika cannabinoiderna när du konsumerar det får in i kroppen. THC bryts ner i levern och det tar 3-5 timmar innan den bryts ner. CBD bryts ner mellan 9-12 timmar. Så från det att du har konsumerat så går verkan upp och sen så håller den sig några timmar och sen så sakta så försvinner den undan. Så nej, det är ingenting som är så att så länge du har rester eller bitar eller vad man ska kalla det för av de här cannabinoiderna och molekylerna i din kropp så kan du bli hög. Du blir bara i sånt fall om du konsumerar mycket så blir du hög en liten stund. Sen så sjunker det undan. Det är också väldigt viktigt att veta att det finns en hel mängd nedbrytningsämnen som uppstår när du har konsumerat cannabis som utsätts framförallt i levern. Det är de här ämnena som de ser i de flesta tester som finns omkring cannabis. Alltså tester, urintester eller blodprover som du kan se. Och de här kan man då faktiskt få utslag på upp till 2 veckor efter du har konsumerat cannabis. Men det är inte faktiskt nödvändigtvis för att du har konsumerat rökt hash eller rökt marijuana. Utan det är faktiskt så här att om du konsumerar CBD som du köper i en vanlig hälsokostaffär, så kan du alltså få efter 2 veckor ungefär ha fortfarande rester som kan ge utslag på så kallade cannabistester. Det är bra att veta. En lite arg fråga och lite argt påstående som jag har fått är så här, bara, vill du verkligen att chaufförer och läkare och sådana här människor med viktiga ansvarspositioner ska vara påverkade och stenade på sina arbeten? Nej, men det är väl klart jag inte vill det. Det är väl ingen som vill att någon människa med ett ansvar ska vara berusad på sitt arbete. Det här är någonting som är en fråga om en överenskommelse som man gör mellan en arbetsgivare och en arbetstagare. Mycket enkelt, inget konstigt, inget problematiskt. Det är ju värre än alkohol! Nej, den kliniska forskning som har gjorts omkring de olika substanserna under de närmaste 50 åren påvisar väldigt, väldigt tydligt
att alkoholen har närmare 100 gånger högre psykosocial och fysisk skadeverkan och ekonomisk ur ett samhällsperspektiv skadeverkan än cannabis. Så alkohol är en oändligt mycket mer förfärlig, som vi kallar det för, substans. Ja, men man blir ju en zombie av cannabis. Nej. Man blir en zombie av att bli biten av en zombie. Det vet alla. Cannabis kostar staten massor av pengar. Nej, det gör det faktiskt inte. Däremot så finns det attityder och idéer och förhållningssätt som kostar staten massor av pengar. Staten är ju bara en förlängning av det samhälle som vi tillsammans bygger. Och där så bygger vi en liten hög gemensamt där vi lägger våra pengar för att vi ska kunna ha saker som polis, vård etc. Ifall vi gemensamt bestämmer att vi ska jaga människor för att de har någon form av lidande och behandla dem som om att de vore någonting de inte är och hitta på massa saker, ja, naturligtvis så kommer det då kosta massor av pengar. Men det är ju inte cannabis som kostar pengar, utan det är ju attityden till människor och människors grundläggande frihet. Ja, men överdos då? Du kan ju röka cannabis och dö av överdos. Nej, eller ja, det är ganska svårt. Om du skulle röka motsvarande en halv Toyota Corolla bestående av bara hash på mindre än 15 minuter så skulle du kanske lyckas ta livet av dig själv. Men tänk själv, en klump hash på 650 kilo på mindre än 15 minuter. Det är farligare att dricka vatten. Om du dricker 6 liter vatten på, säg, 10 minuter. Ja, vad som händer då är att om du skulle lyckas få i de här 6 liter vatten, det är att då skulle hjärnan ta upp det här vattnet och du dör av vattnet. Så att faktum är att vatten är faktiskt farligare än cannabis. Tack allihopa, vi kommer fortsätta nästa vecka med ett gäng punkter till och berätta mer om cannabis. Men titta på, tryck på like-knappen och dela med er av det här klippet och dela ut det till folk så att vi kan få ut en debatt i samhället och människor kan börja prata och ja, diskussion, det är jätteviktigt. Så likea och dela och skriv gärna kommentarer, för vi vill jättegärna veta vad ni tycker och vad ni har för tankar och om det är saker ni undrar och om ni har frågor. Tack så mycket. Alak Baba Sirishandirak. Hej! 'Cause you wanna-